So it's time for the first real ride of this year, an overnighter, and we have a lot of new filming gear to try out. Yeah, so join me for this ride with the gang. Here's my bike coming now. Okay, so first let's go pick up Stefan, and then to Seymour, and then off we go. Okay, Google Drive, Nomad Sweden, GPX, Sweden, that's the trip round the lake, my GPX, and now let's bring up Stefan. Hade du lagt in på driven också? So, 2 routes. Let's see which ones we get. Mine is narrower. Torghandel i Lidköping. It's a beautiful town. Yes, it is. Så. Spring break. Yep. Det är fint. Ja, härlig dag. Ja. Skulle vi campa ute eller i stugan? Vi bokar stuga, ja. Vi har bokat denna lilla stöva. Jag går hämta en mindre så. Ja, vi får se vart det tar vägen. Absolut. Oops. Tack. Är det en gammal kvarnjävel måste det vara, va? En gammal kvarnjävel. Det var lite sån ställe skulle man ju ha, tycker jag. Ja, det var. Slippery when icy. Oj jävlar. Här är det fan med blankis alltså. Ja, det är blankis här. Jag får ju fan med dra hojarna. Chakalaka. Är det över? Nej. Är det inte över. Och det jävla är att jag har fått kramp vid sidan på låret. Så det är, nu ser det ut som vi kommer ut på Grönkvist igen. Ett par meter. Grekland över påsk. Ska vi ner och köra lite där. Okej. Ja, jag har en sån enduro-resa igen, eller? Ja, precis. Ja, det såg ju mäktigt ut du hade filmat. Vi hade ju Ukraina med, men det verkar ju vara lite stökigt nu. Gött. Så vi hoppar på höjarna och köra. Jajamän. Ja, men ha lite koll där så hörs vi av. Jajamän. Ja, det är fint. Gött. Säger vi hej. Det är lite lustigt att farten har en tendens att öka när vi kommer på grusvägar. Kör förbi mig en gång. Ja, jag ska göra. Jävlar, det var nära sådana sketpinnar. Alltså. Ja, nu vet jag inte riktigt vad han ska ta vägen. Och nu kommer han ju hämta kille, vet du. Vad hände eller? Nu ska han få köra framför en gång.
Jag ville att han skulle köra förbi. Ja, jag försöker nog göra det. Så nu kommer han här, så att säga. Framför dig. Ja, just det. Ja. Eller ovanför dig, eller va? Ja, kör Seymour. Fast nu kan jag köra förbi dig lite. Ja. Jo, det är en jävla snygg låg för han skulle dra förbi en gran. Ja. Det eller något. Där har vi en bra bild. Och där vänder den och följer efter dig igen. Han filmar det nog hela tiden, tror jag. Ja, det gör det. Så. I med den. Och så kör vi igen. Phone connected. Lördag kväll i Askersund. Det var jävla skitiga motorcyklar. Ska det vara också? Nej, jag har ju så här, jag putsar ju. Jaha, du sitter hemma och polerar alltså? Jag åker aldrig. Nej, det är bara polera. Ja, det är bra. Åker till mamma ibland. Det är mycket att putsa på de här om man gillar att putsa. Ja. Är det lite snyggt? 2. Jag vet, men på 2, vart då ska vi någonstans? Jag får kolla på mobilen. Oj, oj, oj. Fin himmel. Ja, det var fint där, så det var jättefint. Så. Den frissan upphäver ju tyngdlagen. Men det ser ut att vara en fin dag. Jag tror att jag... Jag gillar min nya sidväska här, ja. Jag tror den kan hålla för det mesta äventyr. Ja då. Ja. Yeah. Så du vet om det är is eller inte. Ja, det är lite som när man är lite rädd för att släppa sig. Man vet inte om det är fast eller om det kommer gas. Kanske inte väl äventyrlig. Nej, men lite vit tycker jag. Det kanske skiter i det. Ja, det var nog helt... Du tog det, säger jag, tror jag. Fast det är klart att den kanske blir fin. Fast det ser Så det är väldigt vitt ut. Oj, jävlar. Oj, vad står på här? Och så inga dubbdäck. Nej, jag tror vi vänder. Var det Seymours väg, va? Er här, jag vet inte, men det... Jo, men det går. Den är ju torr. Ja, jo.
Det är det som avgör om man får åka eller inte. Det är, den är ju torr, då kör vi. Just det. Nu kommer vi mitt in i farstun här på någon liten gård. Ja, nu ska vi vänster här också. Jajamensan, det var lite kulligt står det med. Men det var ju här solen var. Här är det guda gott att vara. Det är ljud. Det var en fågel. Ja. Och så hänger du på Seymour här får vi se. Jag är på. Oj. Oj. Antispinn eller? Ja. Precis, anti-is. Ja, vi ser om man klarar detta då. Det kan bli intressant. Vi kör fram här framför mig, Seymour. Jajamän. Följer den dig nu, Robert, eller? Ja. Ja. Vi ser här. Kommer en gubbe där borta, jag vet inte riktigt. Kommer det någon? Ja, men det är bara ut och promenera. Drönaren får följa oss. Vi vet inte vem det är, säger vi. Nej, precis. Det var den lilla. Det är militären. Är det det? Spionerar. Nej. Alltså vi säger det till det. Det är militären som spionerar på oss nu. Kom till pappa. Så. Men det var väl en härlig tur, även om våren inte var riktigt så långt kommen. Men på sina fläckar så var det ju fint som här. Här kommer en bil. En bil? Ja. Polizei. Nej. Är de ute och letar efter varandra kanske? Ja. Ja. Hej. Tjena. Bena. Oj, nu ser vi vilket spår vi ska ta här då. Ja. Vi tar här. Och så ut med benen och stöttar lite grann. Ja, det var inte så. Jävlar. Håller man i spåret bara så man börjar den klättra på sidan. Thank you guys for watching this video. There's a lot more to come. Short trips and long journeys, so stay tuned. See you around. Bye bye.